Oh, får en hörnet så. De har en vinkel. Nej, sen så. Känner du själv att man vill prova den vägen från start och se hur långt det räcker? Det är så här finalen ska vara. Det var lite ovisst. Nu har vi kommit dit nu. Nu är det jämnt. Har vi Anton långt bak i hagen igen. Där får man se. Och att han har varit tvungen att reducera kanske fot.
måste se till helheten. Är det värt att köra vidare och ge en annan info med studiet? Startar vi då andra set. Kampfasetten här. Intressant med trullsurteknik. Han är ju... Ganska långt utifrån den här matchen, trots att de har pågått i fyra set, så har man visat den här foran många gånger. Stopphåll igen. Och det slappar sig. 5-1. Adult match for the World Championships. What a seger Anton Kjell. Där har vi segern. Han vinner 4-2. Den såg vi. Ja, mina damer och herrar, vi har en ny svensk mästare i herrsingel, och det är från Eslöv, Truls Mörgård. Vi säger grattis.